cette färg på Liseberg. Svensk sommar när den är som bäst. Lotta gästas av välkända artister på Lisebergs stora scen. Bland andra Carola, Oscar Sia, Loa Falkman, After Dark, Niklas Strömstedt, Samir och Viktor, Ace Wilder, Hasse Andersson och många, många fler. Lotta på Liseberg, start måndag 27 juni i TV4.